I den här tutorial ska jag visa de grundläggande sätten som man kan få en bild i V-Ray. Jag ska släcka ner de här alla menyerna fram om inte ni har dem framme. Och här har jag ju min scen och den är ganska enkel. Här är lite tips. Det här är ganska fult det huset, så om man vill ha en snygg rendering så kan man tänka lite grann på detaljer. Men vi kommer inte prata så mycket om den här tutorialen, men ni kan ju titta här. Till exempel speciellt man ser siluetten av ett hus för att det ska bli lite fint. Men det jag ska visa egentligen är bara hur ni kan få fram en hyfsat snygg bild. Och först måste ni se att ni får upp V-Ray-menyerna och så vill jag ha min tray här. Så vi börjar med V-Ray-menyerna, toolbars. Här uppe view toolbars och så ska vi se här, tar vi alla de där tre. Default så borde de ha synats här. Och så vill jag ha min default tray här och window default tray, show tray. Se också till att ni har shadows, scenes och layers. Layers det gör att man, ser här, det är bara att enklare kommer åt att gömma saker. Shadows, så man vet vart man har dagsljuset och scenes ska jag visa nu. Så att nu har jag redan en massa scener här, så att jag tror att det litar en scen här. Minus. Hopp, hopp, hopp. Sen att den zoomar in och ut. Om jag vill, det första viktigaste när jag ska göra en snygg rendering, det är ju att jag bestämmer från vilket håll kameran ska vara. Och det är det hållet jag tittar. Om jag säger något sånt här, till exempel. Ja, men det här blir bra. Sen så klickar jag på ett plus här. Då får jag skapa en scen här. Sen heter scen 3. Gör den scen första gången så borde den heta scen 1. Men högerklicka på den så tar du rename scene. Och sen kan du döpa den till exempel demoscen. Spelar ingen roll. Sådär. Och det borde ha sett att ni får en flik här uppe och sen syns den där. Så att låt oss säga att när jag klickar runt med de här flikarna så kommer till olika scener. Så skapa en demoscen. Sådär. Och nu ska vi ta fram en snygg renderad bild. Och vi gör det på enklast möjliga vis, nämligen genom att behålla solen som redan finns i SketchUp. Och solen som finns i SketchUp från början, ser ni att det är något som lyser här och kastas en skugga här. Det tar man fram på Shadows. Och sen ser ni här. UTC plus 945, det är ju var i jorden man befinner sig. Och 945 skulle jag gissa att jag är i östra Sibirien. Tid på dygnet och tid på året. Och det här där stämmer faktiskt hyfsat väl. Nu kommer jag att börja ändra runt med det här, för det här kan bugga ur ibland. Så att det får vara bra sådär. Vi är nöjda sådär. Shadows. Och ja. Det var det här som vi skapade från början. Och ser ni att massa konstiga symboler här. Det här är lampor och den här tutorial kommer jag inte att visa dem alls. Och här är vi för V-Ray hur man ställer in saker. Och det kommer bekymra oss om det är Asset Editor och Framebuffer. Om man klickar på Framebuffer så kommer det upp här. Det är ju den som räknar på ljuset. Så jag stänger in igen. Jag tror vi tar att klicka på det V-et här, Asset Editor. Och den kommer upp här, SD-Edit, och det här är allt som styr hur det ska se ut i bilden. Till exempel, här är ett kugghjul. Alla inställningar hur noga datorn ska räkna. En kub. Nu är den tom här och om man gör mer avancerad sen kommer den vara fylld senare. Och en glödlampa, förklarar du själv vad det är för något. Och material. Och det kanske också klurar ut vad ni gör för nytta. Det är att man lägger material i scenen här. Men vi tittar glödlampan här och börjar ställa in solljuset. Och nu har jag redan ställt in att det ser snyggt ut. Så jag ställer om det här sunlight till 1. Size multiplier och intensity multiplier till 1. Så jag klickar någonstans här och tar fram den här. Sen tror jag renderar ut en bild där. Okej, den räknar snabbt och bra, så jag zoomar in lite grann och kollar hur skuggan ser ut. Och här är en ganska djup slagskugga. Nu kollar den här skuggdelen ser ut, så att vi tar och renderar ut en bild här.
Här ser ni att det här ser inte så realistiskt ut. Det här är en väldigt skarp skugga. Och på alla lampor kommer du kunna ändra hur skarpa skuggorna ska vara. Och det är sällan man vill ha en riktigt skarp skugga. Absolut inte det här dagsljuset här borde vara så där skarp. Och kan ni gå in här på, om jag inte kommer ihåg så, Previet, Asset Editor och kugghjulet. Nej, inte kugghjulet. Den här, Sunlight. Det här är defaulten och när size multiplar ställt till 1 så gör den alltid knivskarpa skuggor. Så att jag brukar öka upp den alltid lite grann på solljuset, vi säger 3. Så där. Och klicka på den här T-kannan med en liten röd ruta. Då kan man ta bara rendera ut en liten bit av den. Så jag zoomar in lite grann med kontroll och ljus, kontroll och scroll wheel. Så tar vi den där biten där och sen renderar jag ut bara den. Ja, ni ser det här. Skarpt, inte skarpt. Och fixar jag med size multiplier. Håll ner det. Kontroll och rullen på musen. Jag kan zooma in och ut. Zooma ut igen. Där, klickar bort så att ta bort render region igen. Tar jag hela. Sådär. Och då klickar jag på demoscenen här så jag kommer ut. Kan jag ta en helt renderad bild här. Okej. Okay. Det ser inte bra ut, men det ser inte hemskt ut heller. Ett problem märker jag nu. Det är att jag har inga kontaktskuggor. Ser ni att det är svårt att se vad det här är för någonting egentligen som händer här i scenen. Blå. Syns inte. Här borde också vara en kontaktskugga. Och i defaulten så är alla kontaktskuggor. Så det är två ytor som ligger väldigt nära varandra. Och har alltid skugga mellan sig. Det kallas för en kontaktskugga eller ambient occlusion. Så vi går på settings. Och jag tror faktiskt att vi drar igång så att det ska se bra ut direkt. Sen quality är low. Och jag ställer den på high. Och sen går jag på global illumination. Och ser ni här har vi något som heter längst bort över ambient occlusion. Och den sätter jag på. Det här, om det är för mycket, kan man justera det här. Och nu borde det se mycket bättre ut, ska vi säga. Tror jag tar visar en som när den är på och en när den inte är på. Så slår den först. Och tar jag render region. Kan vi ta... Ja, vi tar sådär. Och så renderar ut bara den där. Okej, den är ganska svårt att se på det här avståndet, men vi sätter på den igen. Sen zoomar in lite grann för att det här är något som, den här kanten är typ något som kommer försvinna utan render. Utan ambient occlusion, så att, ska vi se, vi tar en rendering här. Ja, typiskt slår av region, så jag ser hela. Ska vi se där. Ja, nu här ser man att vi har en kontaktskugga. Här borde också se den. Så jag slår av den. Ska vi se. Framgår lite tydligare nu. Då är det render region. Okej. Ska vi se, jag tar den här då. Jag vill att det skulle vara synas lite tydligare. Men det syns inte. Har vi för lite detaljer kanske på det här huset? Ja, där syns det lite grann. Ska vi se. Ta den där biten då. Ska vi se, där är det ambient occlusion på. Och sen slår jag av. Tar jag testar den där. Okej, det var knappt märkbart. Drar upp den till 3 då. Ökar radiusen till 12. Och nu borde det synas ganska mycket. Hopp, här. Det var lite väl
Väl mycket. Så jag kan nog dra ner den här. Jag drar radiusen till 10. Amount 0,8 märkte den knappt och 3 var för mycket. Så jag sätter den till 1,2. Här kan man... Egentligen behöver man inte ändra på den. Det ska funka ganska bra automatiskt. Men nu såg jag ju knappt den. Okej, lite väl. Ja, men det får duga. Men du ser vad Ambient Occlusion gör. Det skapar en skugga när två ytor möts. Så det ser alltid mycket snyggare ut när det är så. Jag klickar på demoscenen här så kommer det ut igen. Och... sådär ja. Nu tror jag faktiskt att det räcker. Vi tar render output här. Och det är lite väl låg upplösning. Så att den är inställd på widescreen. Ska vi se, jag sätter den på 4-3 tror jag istället. Ta 1200 i bredd och 900 i height, det får bli bra. Sådär. Ja. Det är väl inte så mycket att tänka på här. Och render output jag satt in. Det ska visa nu är lite överkurs. Om vi ska in den i Photoshop sen så... Ser ni här, tar vi render elements. Då kan man vilja rendera ut separat för till exempel är det blänker och skuggor. Men det blir ju alltså inte om nu utan jag klickar bara på den här. Så framen. Och sen drar vi en rendering här så jag klickar på den här T-kanalen. Apptypisk grundslav. Render region. Nu borde det ta lite längre tid för den att rendera för man måste tänka på mer. Ja, den renderar ganska snabbt. I nästa lektion kommer jag att visa hur ni kan lägga in lite lampor. Jag ska låta den tänka färdigt här. Och ja, renderar snabbt och bra. Så att nu har vi lite skuggor här som Ambient Occlusion har tagit fram. En del av bruset från ljuset har försvunnit och satt det på hög kvalitativ rendering. Och ja, nu kan jag lämna in den här. Så att då klickar jag på det här... Save current channel. Klickar jag där. Och här har jag gjort några renderingar. Ja, vart är det nu sparar dem? Ska vi se här. Och ser ni här i filformat kan ni välja lite olika varianter. Om ni väljer en PNG så är det bästa valet i det här fallet. Så den här får ni heta demo 1 eller något. Då jag spara. Och om jag öppnar den nu så ser ni att jag klickar öppna med okej, det hittar inte min Photoshop här, men jag tar väl foton då. Det här är svart, en alfakanal, så kommer man ta bort i Photoshop, men ja, hyfsad rendering, du kan dra in den i Photoshop, ska lägga på himmel och gräs och så vidare. Och det var allt för den här tutorialen. Nästa gång ska jag visa hur man lägger på så att inte det lutar in så mycket här utan man har lite rakare väggar och så lägger in en lampa där och en lampa där och där. Det var allt för nu.